Hej, vi står här utanför biblioteket på Södertörns högskola och ska fråga studenter om deras bästa pluggtips under pandemin. Hur har du studerat nu under pandemin? Jag bor här i Flemingsberg i studentbostad, så jag har faktiskt kunnat komma ganska mycket hit till skolans lokaler och till Vibblan och försöka hitta någon plats där det inte är så mycket folk. Ja, nu går jag en A-kurs igen, så då får man vara lite på campus och lite hemma. Så typ hälften här, hälften hemma. Blanda studier i hemmet och här på skolan. Jag pluggar hemma för det mesta och hos kompisar om det finns möjlighet. Har du några pluggtips till studenterna som studerar? Just under pandemin liksom. Att försöka att skapa en så normal tillvaro som möjligt ändå. Att strukturera upp sin dag, att träffa andra studenter. Att gå och äta lunch någon annanstans som jag har gjort nu. Och gå tillbaka till Vibblan och sätta sig. Försöka skapa en liksom, normal tillvaro ändå. Eftersom att det kan hålla på ganska länge. Nej, jag är ganska dålig på det här med pandemin. Men idag, därför jag är här nu, så gick jag in till biblioteket en timme innan jag skulle börja föreläsningen. Upptäckte att det var ganska bra. För då kan man liksom komma in i tänket och vara i en miljö som påverkar en positivt istället för att sitta hemma. För det är inte jag så bra på. Så. Måste nog hitta ett sätt som funkar bäst för dig. Men tänk på att hålla avstånd. Disponera tiden väl. Ha ett schema och håll dig till det.